Lag. Nej, jag tänkte bara bli så irriterad om jag kommer dit så det finns inget parkeringsplats så ska jag stanna någonstans. Oj! Boxar mig också. Vad är det där något? Hej! Man blåste av 45. Eller du menar att det inte var en hel kvart? Domarna var bra. Ja. Tycker jag. Finns inget då? Daniel tycker inte det. Han tycker att... De måste komma här. Aj, aj, aj. Kolla! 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 Kom igen, sista! Nej! Vad är det?
Ja, så då är det kommer bort. Ja! Skriva gult kort. Kom här Lukas! Tror han skulle ladda där. Skjut! Skjut nu då! Nej, det är ingen. De spelar upp bollen till dem nu. Backa grabbar. Vill jag gå bort? Jag kan sådana fotbollsskor. Nej, den var för dålig. Mätte mot bollen, bara se. Ingen straff. Den har den. Gå, armen, gå ner! Gå in lite armen. Bra spelat. Titta på armen. Armen! Ja! Jag kan ta det på. Nu tror jag faktiskt att vi håller runda. Han satte upp 3-4, det kanske inte betyder det. Men det är faktiskt 5 poäng som är idag då. Yes. Alex. Vi händer den här sommaren. Ja, vad skönt. Vi kan inte hämta bilen. Fan vad skönt. Nu kan man dricka en öl. Här är du ensam. Ja, ja, ja. Fan vad bra. Håll dig, håll dig.